Höstens serie Musik i seklets gryning avslutas med stor operagala på Cirkus i Stockholm. Radiosymfonikerna spelar under ledning av Sixten Ehrling och medverkande sångare är Sånggudinnorna på nya tillgång. Kanal 1, nyårsafton. Och andra delen söndagen den 3 januari. Ja, det är där Operagalas första del. Sänder vi alltså på nyårsafton, det är torsdag, klockan 20:20. Tonkonst och musikliv vid sekelskiftet 1900. Men redan ikväll, om en liten stund, följer en musikalisk, poetisk saga för hela familjen. Sydländska blåst i nordisk vinternatt. Efter den följer Aktuellt fredag 21:30 och sen efter en kvart Jakobs juldagsstege 21:45 med gammalt men mest nytt. Bland alla medverkade vill jag gärna nämna kvinnliga sångartister som Montserrat Caballé med Queen, Cher, Sara Leander i film, Lena Philipsson, Jennifer Holliday, Madonna och Agneta Fältskog. Och så lär Jakob åka skridsko i programmet. Sist ikväll den märkliga regissören John Bormans film från 1967 efter en roman av Donald Westlake, signaturen Richard Stark. Stark och hård i filmen som börjar 23:20 och pågår till framåt ett annan dag. Men följ nu alla med på besök till en gammal teater. Den ligger inbäddad i djup grönska och speglar sig i den lilla karpdammen intill Ulriksdals slott norr om Stockholm. I ett fröjkeri av bilder, dans och musik ska vi möta ett resande teatersällskap på sin väg från sydligare länder mot den nordiska natten.